Ja men hej kära bästa tittare. Det är ju så här, vi har aktiverat medlemskap här på kanalen. Här är någon som har då blivit medlem på kanalen och önskat en låt. Och då kör vi den för att hedra en av våra första medlemmar. Och det är Super 8 med Danny Saucedo. Fyra ackord hela vägen. Ja det var fyra. Vi börjar med A-moll. Pekfinger där på B-strängen. Så. Så ser man ut. Och ni spelar från A-strängen, det vill säga den här, och neråt. Så att skippa den tjocka strängen. Det är inte dödsstraff om ni spelar tjocka, men den är, det är coolare utan. Två, tre, fyra. Sen så byter ni ackord. Och då ska ni till C-ackordet. Och då är det så här, släpp nu inte allt, för det här sättet lever gör att nu har ni A-moll och så ska ni spela C och då bara skjut. Och så ska de ta ett helt nytt ackord. Gör inte så. Utan här är A-moll. Det enda ni ska göra är lyfta ringfingret. Och sätta ringfingret här upp istället. Alltså A-moll. C. Samma strängar. Det är inte dödsaff här heller att spela på tjocka strängen, men det... Men det låter schysstare att ha den här tonen C längst ner. Så. Nåväl, sen kommer ett ackordbyte som inte är så populärt. C till G, men ack så vanligt. Så att öva på det. Sitt och gör 100 CG hemma. CG, CG. För det finns i liksom miljoner låtar. Så ta den. Här var det på C. G ser ut så här. Till exempel finns fler sätt. Vi ser G ser ut så här. Alltså ringfingret på E-strängen längst ner, tredje bandet. Pekfingret sätter vi på A-strängen, andra bandet. Och långfingret sätter vi på E-strängen, tredje bandet, alltså tjocka E-strängen. Och här ska vi spela på alla strängarna, eftersom att vi har G längst ner. Och hur byter man från C till G? Jag skickar ner ringfingret först. Och sen så, det är liksom som att man tar spjärn där. Det tycker jag är skönt. Så att inte den, för det är svårt att börja så och sen så tar ringfingret. Den börjar så. Tjuff. Tjuff. Så. Tjuff. Så. Så. Och sen låtens sista ackord är ett D. Vi har på G här. Och sen så ska vi ta D. Och D ser ut så här. Okej. Okay. Så långfingret på E-strängen, andra bandet. Pekfingret, G-sträng, andra band. Ringfingret på B-strängen. Tredje bandet. Det är det. Så lyssna på låten. Så är det ju så här... Ett A-moll som klingar ut vackert, så sjunger han en stund. Och så lägger man ett C och så sjunger han. Och så ett G. Och så D. Sa jag förresten från D-akkord så ska ni spela på fjärde strängen. Och neråt. Det sa jag kanske inte. Så skippa de här två. Snudd på dödsstraff om ni spelar på tjocka på D-akkordet. Det låter ganska fult. Så att det här är lite viktigare. Ta från D-akkordet. Tonen D. Tillbaka till låten. A-moll. C. 2, 3, 4. G. 2, 3, 4. D. 2, 3, 4. A-moll. 2, 3, 4. C. 2, 3. G. 2, 3, 4. D. 2, 3, 4. A-moll. Och det är liksom lite syntare och lite grejer här. Så att så jag lägger det nu ett vanligt slagkom. Ner, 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 upp, upp, ner, upp, ner, upp, ner, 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 upp, upp, ner, upp, ner, upp, ner, ner, ner. Ner, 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 upp, upp, ner, upp, ner, upp, ner, ner, ner. Thank you.
och sen så är det bara så runt. Och det där hör ni ju, anpassa efter tyck och smak och sådär. Om ni vill ha lite röjare så lägg på lite mer. I refränger och väldigt sparsmakat i verser och sådär. Annars, jättemysigt att spela på gitarr. Och lätt, ett lätt mysigt resultat. Och är ni supernybörjare så lägg en stöt på ackordbytet C och G. Och G till D också såklart. Allt som har med G-ackordet är lite jobbigt. Lycka till och tack kära medlemmar.